Ska vi ta och fortsätta med våra program här som ska läsa från medlemsfilerna. Vi har kommit så långt att vi har öppnat filen. Vi skulle också fråga efter ett medlemsnummer, så att då gör vi det. Brintef nummer. Undertecken. Och så står vi och väntar på... Ja, vi måste ju läsa in dem. Så då behöver vi till att börja med en variabel som kan heta önskat nummer eller önskat nummer. I Visual Studio kan man ju använda OÖ i namnen, inte enligt C-standard. I många andra operatorer funkar det inte. Ja, då använder vi vanliga skannet. För nu är det ju från standardinmatningen vi läser. Så skriver vi skannet. Vi skulle kunna skriva F-skannet. STD in, men skanner för ju samma sak. Procent D och tecken ondskatt nummer. Och här skulle vi ju kunna lägga in en massa kontroller om returvärdet för skanner. Men skriver man Bengt här så, ja, då kommer det inte att gå att läsa in något önskat nummer. Då har vi ett nummer vi ska söka efter i filen och vi har en öppen fil. Så då är det bara att sätta igång och läsa. Och för att ha någonting att läsa in till så vill vi ha en sån där medlemsvariabel. En strukt medlem. Och den kan vi kalla M. Och i och med att vi har gjort en sån här typedef så behöver vi inte skriva strukt medlem. Då kan man med viss möda börja läsa nummer och namn här. Scanf%D för numret, men inte Scanf%S för namn. Varför kan vi inte läsa namn med Scanf%S? Ja, Scanf%S läser bara det första blanka, så då heter man Olle så kommer man inte längre. Så där ska vi kanske använda FGS för att läsa in hela dagen. Men nu börjar det bli så komplicerat så nu vill man nog egentligen samla allt det där läsandet i en funktion. Vi ska alltså göra en funktion som heter typ läsmedlem och som läser in en hel medlemspost. Och om vi visar hur vi vill göra när vi anropar det, då vill vi skriva någonting i den här stilen. M är lika med LAS medlem från TSI. Så skulle vi kunna tänka oss att göra. Det vill säga, vi skickar med vilken textström det är vi ska läsa från. Och så läs medlem från den textströmmen, lägger vi en strukt medlem och returnerar den. Och så lägger vi det igen. Så skulle vi kunna göra. Men en nackdel med det här, det är att vi har inget tydligt sätt att se när filen tar slut. Så ett alternativt sätt att göra funktionen läsmedel, det kan vara det här. Jag anropar läsmedlen med TSIN och en pekare till den variabel där resultatet ska hamna. Vi kommer ihåg att ska jag returnera någonting från funktionen? Ja, antingen så returnerar det från funktionen på det här viset. Men det vanliga returnmekanismen. Eller så skickar jag en pekare dit där den ska lägga resultatet. Det här påminner ju lite om hur fscanf funkar. Och om man gör så här, ja, då kan funktionens returvärde användas för att returnera 0 eller 1. Beroende på om vi har nått finslut eller inte. Så att jag tycker nog att den där varianten är smidigast. För då så kan man göra en while-loop. Så ser det ut så här. While läs medlem TSIN och tecken M. Så länge som det är lika med 1
Vi säger att den returnerar ett om den lyckas läsa in en del. Någon om den inte gör. Ja, då ser while-loopen ut så här. Om vi lyckades läsa in en medlem, då kommer vi in i kroppen på while-loopen här. Om vi inte lyckades läsa in en medlem, för att vi har nått finslut, och då returneras noll, då hoppar vi in i while-loopen. Går att göra på olika sätt, men det här är det enklaste. Och då kanske vi ska ta bort de här raderna ovanför, de var ju bara exempel. De ingår inte i det riktiga programmet. Vi har inte skrivit funktionen läs medlemmen, men det sparar vi till. Det är ju fördel med att dela upp programmet i delar. Vi behöver inte göra allt på en gång. Vi kan tills vidare tänka oss att den här funktionen finns. Vi har bara inte skrivit det. Och så kan vi jobba vidare här. Och vad var det vi skulle göra? Jo, vi skulle kolla på den här inlästa medlemmen och se om det var rätt medlemsnummer. Det vill säga if. Och hur ser man medlemsnumret i posten M? Jo, man skriver m.nummer. Om det är lika med önskat nummer, ja, då har vi hittat rätt. Om medlemsnummer är lika med önskat nummer, ja, då skriver jag ut namnet på den här medlemmen. För det var ju det programmet skulle göra. Det skulle hitta medlemmen med det sökarnumret och skriva ut namnet. Namn, procent S och radslut, så att radslut. Och vad var det för namn? Jo, namnet får man på m.namn. Det är ju fältet namn där borta. Så. Och nu är vi klara med programmet. Då skulle vi antingen kunna skriva return exit success här för att avsluta på mejlfunktionen. Vi skulle kunna som alternativ skriva break. Vi kommer ihåg vad break gör. Den hoppar ur en while loop, så den kommer att hoppa till efter while loopen. Eller skulle man kunna ha en liten flagga som heter hittat den sökta medlemmen eller så. Och då läser man inte bara så länge som läs medlem returnerar rätt, utan även så länge som flaggan inte är satt, att vi redan har hittat medlem. Det finns alltså olika sätt att göra det. Nu råkade det minst för mig att skriva här när jag skriver break. Det betyder inte att det nödvändigtvis är det bästa sättet. Det funkar. Så. Och nu kan vi då skriva ut en liten utskrift på slutet att den sökta medlemsnumret fanns inte. För att om vi kommer hit, nej, det ska vi inte skriva ut, för att då skrivs det ut även om vi hittar det. Utan vi gör bara så här, vi stänger ju filen, fclose, tsin, och returnerar 0. Och sen får den avslutande fiskmåsklammen inte riktigt plats där den borde stå. Den borde ju stå här ute, och sen om man tittar rakt upp så ska den vara precis i höjd med det här, så att den är snyggt inventerad. Men nu satt jag den här på slutet istället. Men det vi har kvar att göra nu, det är att skriva funktionen läs medlem. Och vad var den skulle göra? Jo, den står, antar vi nu, och väntar här precis före en medlem. Till exempel före nummer 13 som jag har. Den ska läsa numret, den ska läsa namnet, och sen ska den lämna inmatningsfilen så att säga stående och vänta om det här och precis före nästa medlem. Då skriver vi denna funktion. Jag skriver int. Jag skulle ju returnera målen rätt, så det typen int. Den heter las medlem. Och tsin, vad är det? Jo, det var ju en filestjärna. Och jag kan kalla den tsin eller jag kan kalla den någonting annat. Varför inte f bara, för skojs skull. Men det är inget fel att kalla den också tsin, textströmhint. Och så ska jag ha pekaren till den här posten. Det vill säga antingen strukt medlem eller om jag bara skriver medlem här genom att jag har en typed f. Och om jag nu vill ha
om det är ganska lite kol så kan man ju kalla parametrarna för F och P. Annars kanske man vill ha längre och beskrivande namn. TS-in och medlems-P eller ja. Så. Vad är det då jag ska göra först? Jo, uppenbarligen ska jag börja med att läsa det där medlemsnumret. Och jag skulle kunna läsa direkt till medlemsnumret i den här posten som jag har pekat till. Det är inget fel i det, men för att göra det lite snyggt och stegvis här så gör jag en egen variabel, nummer här. Och så läser jag, lämnar lite plats för det här. Med fscanf, det var ju det man använde. Och procent D, ett vanligt heltal, till variabeln nu. Så, det där läser vi in till variabeln nu. Men, det jag vill göra, det är att kolla om jag nu har kommit till finslutet. För att funktionen skulle returnera, vad sa vi, 0 om vi har kommit till finslutet. 1 om vi lyckas läsa in det. Och om jag då precis har läst Cassius Clay, då har jag kommit till finslutet, då står det här någonstans. Så att jag gör så här att om det här misslyckas, if fscanf bla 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 är lika med en och farv, om vi har nått finslut, då returnerar jag noll. Det är ju det som gör att den här funktionen, mainfunktionens while loop här, kommer att hoppa ur när det kommer till finslutet. Det tar noll om vi har nått finslutet. Nästa sak vi ska läsa, det är namnet här. Fast vi får se upp lite grann. Var någonstans står vi här i filen nu? När vi har läst talet som är medlemsnumret. Om jag ritar ut radslutstecknen så här. Där har vi ett och där har vi ett. Då är det faktiskt så att jag har läst 1 och 7. De blev ett tal. Nu står jag före radslutstecknet. Om jag nu försöker läsa en rad med FGTS. Ja, FGTS tycker jag att en rad är fram till nästa radslutstecken. Och man kan ha tomma rad. Då läser jag liksom direkt att det kommer ett radslutstecken. Det är det som är en tom rad. Så FGTS som ska läsa en rad. Om jag står här, ja, då kommer vi att försöka läsa det där. Den kommer att se, oj, det var en kort och enkel rad. Och så returnerar den direkt. Med den här väldigt korta raden som bara bestod av radslutstecknet. Så för att det ska bli rätt här så måste vi läsa förbi det här radslutstecknet. Och ni kommer ihåg hur man gjorde. Vi kan använda getc. På den här filen, öppna strömmen F. Eller om man nu vill tillåta lite fritt från något. Det kan ju faktiskt vara så att när vi skrev in den här filen så råkar vi få ett blanktecken. Och sen kommer det också stäckligt. Så att för säkerhets skull så kan det vara bra att läsa ända tills vi kommer till avslutet. Så att istället för bara getcf här, så kan vi faktiskt göra while getcf är skilt från avslutet. Det vill säga, jag läser ända tills jag kommer till avslutet. Så. Ska det vara riktigt, riktigt rätt, riktigt på riktigt rätt. Då skulle man ju hantera en massa andra möjliga filer. Att det skulle vara någon som blandat ihop och skrivit namnet först och så. Men det gör vi inte. Eller att jag har skrivit, det har blivit fel på filen. Så filet har faktiskt slut efter det här radslutstecknet. Eller inte efter radslutstecknet, utan efter blanktecknet. Ja, om vi då läser tills vi kommer till radslut. Då kommer vi aldrig, då fastnar vi i en oändlig loop där. För att vi kommer aldrig till radslut. För filen är slut. Så att, ska det vara riktigt rätt om man ska hantera alla möjliga fel som kan uppstå, då är det ganska mycket gjort. Men vi nöjer oss med det här och det löser i alla fall problemet att det går ett radslut.
Var var vi någonstans? Jo, nästa sak vi ska göra är att vi ska läsa in namnet. Och ungefär som jag hade ett tal här för att läsa in numret, så gör jag en namnvariabel. Och vad sa vi? 40 plus 1 står det där borta. Kommer det här funka nu? 40 plus 1? Om jag ska läsa med FGTS. Lägga till för... Precis. FGTS läser ju de här max 40 tecknen i namnet. Den lägger till ett extra avslutande nolltecken för att avsluta strängen. Men dessutom läser ni själva radslutstecknet. Så att om allt ska bli rätt nu, vi ska ha plats med verkligen 40 tecken i många namn. Ja, då måste vi skriva plus 1 en gång till, det vill säga 42 stycken. Och då använder vi FGTS. Och vi läser till variabeln namn. Storleken vi kan läsa är ett size of namn. För det FGTS vill ju ha storleken på den strängvariabel som vi läser till. Och vi läser från filen FPS. Så. Och i och med att radslutstecknet ligger kvar, det vill vi kanske inte ha sedan instoppat i namnposten. För att radslutstecknet ingår egentligen inte i namnet. Då får vi ta bort det, det kommer ihåg när man gjorde. Man kollar hur lång strängen är och så den sista tecknet som kommer att vara avslutad. Ja, det ersätter vi med en nolla som avslutar strängen. Så att jag skriver nu den här gången på det här viset. Int sista är lika med strlen namn minus 1. Det är det sista tecknet i namn, eller inte sista tecknet utan positionen för det sista tecknet. Och det är Svea Larsson. Hur lång är den här strängen? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Och 13 minus 1 blir 12 och ja, eftersom man börjar att räkna på 0 så är det inte 12 den där. Så då sätter vi den till en gång. Det vill säga att jag skriver så här, namn, klammer, sista är lika med en nullbyte på det här viset. Så. Då har jag tagit bort radslutstecknet. För att göra lite fel nu så säger vi så här att ja, nu har jag läst in det här numret och namnet och det var inte filslut. Så att med de kontroller vi har gjort och så returnerar jag ett för att säga att ja, jag lyckades med att läsa in en medlem. Så. Men det är en väldigt viktig sak jag har glömt i det här fallet. Lägga till nummer och namn till posten. Ja, jag har ju läst in till de här lokala variablerna nummer och namn. Och det är ju för sig bra, men jag skulle ju lägga resultatet i den här medlemsposten som heter PIN. Så att det där måste vi lägga in innan vi returnerar. Och jag kan inte lägga in det efter return 1 här, för att kom ihåg hur det funkar i sin stor return 1, så hoppar det ur funktionen och returnerar det. Alltså om det står något efter return 1 så kommer det inte att köras. Utan före return 1, men efter att vi har fixat till variabeln namn här. Då måste vi göra följande saker, nämligen kopiera nummer och namn till P. Och då skriver jag på det här viset. P, pil, nummer är lika med nummer. För ni kommer ihåg att ska jag komma åt ett fält i posten P som heter nummer, då skriver jag P, pil, nummer om P den pekar. Ett alternativt skrivsätt hade ju varit först stjärna P. För att följa pekaren dit där den pekar. Och sen eftersom det är en post så kan man skriva punktnummer istället. Då måste man sätta parentesen mot själva P för att det ska bli rätt prioritetsordning. Så.
Och sen kommer ni ihåg att namn är ju en sträng, det vill säga en array. Du kan inte tilldela den direkt, utan jag måste tilldela position för position. Men i och med att det är en sträng så kan jag använda str-cpy som gör precis det. Och alltså anropar jag str-cpy till pil-namn från namn. Så. Då var inläsningsfunktionen klar. Och nu tror jag programmet fungerar som det ska. Jag tänkte att måste man definiera läsmedlem innan man skriver mail? Ja, precis. Om jag gör på det här viset, då kommer C-kompilatorn, och den läser ju liksom programmet från början till slut. Blubblubblubblastrukt medlem, ja, man har ju tagit det. Mail, blablabla. Och där kommer jag att säga, ja men LAS medlem, det har jag ingen aning om vad är det för något. Visserligen kommer det, den ändå tillåta det för att C är lite mer tillåtande. Men kompilerar man med C plus får man ett felmeddelande. Och man får i vilket fall i alla fall en varning om man även får C. Så att det man bör göra är att antingen så stoppar vi in hela läs medlem före mainfunktion. För i så fall så kommer du till läs medlem först och ser att du tittar, den ska ha den här argumenten och sen ser den här, ja men det stämmer. Eller så kan man göra det som kallas en funktionsdeklaration före det. Det här är en funktionsdefinition. Den beskriver liksom hela programkoden i funktionen, vad den ska göra för något. Men här då så kan man skriva bara själva funktionshuvudet. Alltså till exempel så här, int las medlem file stjärna f medlem stjärna p slut parentes. Och sen istället för hela funktionskroppen så sätter jag bara ett semikolon. Då har vi gjort en funktionsdeklaration. Som då bara talar om för kompilatorn att hör du, det finns en funktion som heter läsmedlem som returnerar heltal, tar två argument av typen filestjärna och medlemsstjärna. Och själva funktionen är definierad någon annanstans, men den finns. Och den kan man då ha i samma fil, eller det går även att lägga den i en annan separat källkodsfil. Om ni har tittat någonting på det här MS-niskon, eller för den delen, alla de här funktionerna som finns i str9.h, printf och fopen, då är ju, tittar man i str9.h och hittar den någonstans som disk, då är det funktionsdeklarationer som finns där. Och funktionsdefinitioner, ja, de är bara precis. Okej? Någonting annat? Då hinner vi prata lite om binärfiler. Vi såg ju det att här så är det ju textfiler vi jobbar med. Allting är text. Talet 13 som vi lagrar här. Och internt i datorn så är det ju ett typiskt 32-bitars tal. Det lagras vi här från en massa nollor och sen på slutet står det här och då är 1, 0, 1 eller vad det är. Nej. Åtta plus 4. Då blir det 12. Plus 2. Och sådär. 1, 1, 0, 1. Men
I textfilen, jag har sagt, där är det ju översatt till en etta och en trea. Ungefär som att Olle är tecknet O, tecknet L, tecknet L, tecknet E, tecknet blank och så vidare. Och visserligen lagras tecknet 1 och tecknet 3 binärt också då som teckenkoderna för 1 och 3. Men det är inte det här internformatet från den interna helhållsvariabeln i ens program. Men en binärfil, det man gör på binärfil, det är att man tar internformatet och öser ut det rakt av på filen. Så att samma ettor och nollor lagras. Ja, i och för sig så skulle man ju kunna hitta, eller man kan hitta på ett helt eget binärformat som inte stämmer med vad som finns i datorn. Så länge det inte är text så är det binärformat. Men det normala som vi kommer att titta på nu är att man tar internformatet, öser ut på en fil. Det blir en binärfil. Det gör ju att har jag olika datorer, jag har till exempel en vanlig Intel-processor, x86-arkitekturen, eller en Spark-processor från Sun, eller kanske en ARM-processor eller någonting. Om de har olika internformat på hur de lagras av, då kommer binärfilerna inte att vara kompatibla. De kommer att se olika ut, alltså innehållet. Till exempel, en del datorer har 32-bitars eltal, en del har 16-bitars eltal. En del kanske har 64-bitars. Det kommer bli helt olika innehåll i filerna om de skriver sig. Då kan man ju bestämma sig för att vi använder just det här internformatet. Ni vet till exempel en JPEG-bild är ju ett binärformat. Och eftersom JPEG-bilder ska funka och skicka mellan olika datorer och olika typer, då har man bestämt att vi använder det här internformatet. Så att om jag då ska läsa in en JPEG-bild på en annan dator, då är det inte bara att suga in innehållet och lägga in variabelt, då måste man flytta om det som bestämmer. Men i det här fallet så tänker vi oss att internformatet ut på binärfilen och sen ska man läsa så får man dra tillbaka det in på datorn. Och då finns det ett par funktioner som gör det. Ja, till att börja med får man öppna binärfilen med fopen, precis som man gör med textfil. Men sen ska vi inte använda scanf, fscanf, eller för den delen fgds, och inte fprintf heller. För att de konverterar ju till text och från text. Utan då finns det ett par funktioner som heter fwrite och fread. Jag ska bara skriva upp dem på tavlan och sen ska jag visa ett exempel. Med internformatet, det var inte riktigt sant som du säger på. Läs med fread, skriv med fwrite. Och skriver jag redan här, när man öppnar det så ska vi ha med ett b här som talar om att det går binärfil. Men jag suddar ut det här exempel så ska vi ha ett exempel med binärfil. Ni kommer ihåg det här första exemplet på textfiler som vi hade. Som öppnade en fil, skrev ett tal, stängde filen, öppnade filen på nytt fast nu för läsning och läste in talet. Och då ska vi göra samma sak med binärfil, bara så att vi ser hur det funkar. Jag skriver mitt lilla program, include, STDIO, för det är fortfarande STDIO-paketet man använder. Int main void, och så har vi en variabel, låt oss kalla den för tal, int tal. Den får värdet 130 kan vi säga, och om vi då ritar programmets adressrum nu med variabeln tal A, då innehåller den 130. Och
vi skulle kunna skriva ut det bara för att se att det stämmer. Då gör printf tal procent v. Tal sådär, så att den skriver ut 12:130. Om inte nu någonting är allvarligt fel på den här datorn, så ska det bli. Och så har vi disken här. Där vi ska spara en fil. Och då behöver jag en sån här variabel som är av typen file. Filefärden, och den kallar jag beslut nu. Det står då förstås inte för textström ut, utan binärström ut. Här har jag mina variabler. Och det jag ska göra är alltså att öppna en ström här nu till den än så länge icke-befinnandes filen här, som heter till exempel fil.bin kan vi kalla. Och det ska vara en skrivström så att vi kan skriva till den här binär. Och ni kommer ihåg hur det var att fopen öppnar den, och så lägger vi en pekare som har returnerats av fopen i variabeln bsut. Och sättet man gör det på är att man skriver bsut är lika med fopen, och precis som förut så anger jag namnet på filen, fil.bin. Och precis som förut så är det en skrivström, så jag skriver dubbel B. Men nu då B där, för att det är en binärfil. Och egentligen enda orsaken till att man måste tåla om att det är en binärfil, det är att när det är textström, alltså på Windows, så konverterar den radsluten. Jag vet inte om ni har tittat på hur textfiler på Windows egentligen ser ut, om man tittar liksom på dem byte för byte. Då är det så att radslutet består egentligen av två tecken. Cache return och linefil. Och när vi jobbar i C så är det ju hela tiden ett radsluttecken. Det är alltså två på filen. Och för att det där ska funka i C-program så måste själva den här strömmen konvertera mellan de två tecknen på filen och det enda tecknet som vi använder internt i C-programmet. Och därför gör textströmmar den konvertering. Däremot, binärfiler ska inte göra. Binärfiler ska ju ta internformatet rakt av och lösa ut. Kör man Unix eller Linux så har den inte den sortens dubbla tecken i radslut. Så där behövs det faktiskt inte. Men det är aldrig fel att skriva B. Nu har vi öppnat den, och även här så borde vi ju kolla om den blev null, det vill säga vi misslyckades med att öppna filen. Men vi antar att vi har lyckats, och då ska vi skriva ut. Och jag fortsätter här borta nu så att vi ser tydligt vad som händer. Då ska jag alltså använda fwrite, den här funktionen, för att skriva binärdata till en fil. Vad vill fwrite ha? Till att börja med så vill den ha en pekare till det data som ska skrivas ut. Så då skriver jag och-tecken tal. Det är ju en pekare. Sen vill den ha, den måste veta hur många byte den ska skriva ut. Storleken på den här variabeln. Och ja, då kan vi använda size of operator. Size of tal kan jag skriva. Sen skulle det också kunna vara så att det här är bara det första talet i en hel array. Jag ska skriva ut hela arrayen. Så att då ska man tala om hur många sådana där jag ska skriva ut. I det här fallet 1. Och vad den egentligen gör det är att det bara tar den där storleken gånger det där antalet, då ser du hur många byte som ska lösas ut. Och så löser den ut dem. Och så behöver vi ett argument till, nämligen vad för något. Vart den ska skriva? Ja, vilken ström är det jag skriver på? Och det är ju den där bs ut.
Så ser alltså F-write-anropet ut. Pekar till det som ska skrivas ut. Storleken på det. Hur många sådana som ska skrivas ut som ligger i full. Och sen vilken sån här öppen binärström man skriver. Men hur vet den att det är ett heltal då? Vet inte jag på storleken på samtal bytes? Ja, den vet ju hur många byte den ska skriva ut. Men hur vet den att det är ett heltal den ska skriva ut? Nej, den vet ju inte att det är ett heltal. Den tittar bara på de här bytesen som ligger här. Och om det nu är våra vanliga PC-datorer som brukar ett heltal vara 4 byte stort. Ja, då skriver du 4 byte. Och om det sen är en textsträng eller ett heltal eller början på ett flyttal eller mitten på en medlemspost eller vad det är. Det bryr sig inte om, utan den tar bara de här 4 byten som ligger i minnet och öser ut dem på filen. Och när vi har gjort det, ja, då kan vi stänga filen. Ni kommer ihåg det här med buffring, att om vi nu precis efteråt ska öppna filen och läsa den så kan det hända att de här 4 byten har så att säga fastnat i röret här och ligger kvar där ända tills man flushar ut dem. Antingen, det finns ett speciellt F-flash-anrop som man kan använda sig av för att spola ur röret här. Eller så stänger den. Det får samma effekt. F-close BS ut på det här sättet. Så. Och då försvinner den. Och jag ska väl skriva 130 här också. Det ska alltså inte 1-3-0 utan det är internformatet för 130 som har hamnat. Och så ska jag läsa in. Och då tänker jag inte återanvända variabeln BS ut för att nu peka på BS in-strömmen. Nu vore det ju dålig kommunikation. Så att vi tänker oss en variabel till som heter BS in. Och så öppnar vi vår nya ström då. Med, för att börja med file BS in. Och så skriver jag bsin är lika med fopen. Och filen heter det fil.bin. Och vi ska öppna för läsning så jag skriver r. Och sen b då för att det är en binärström. Ja, då läser vi. Och ja, det som händer då är att vi öppnar ytterligare ett sånt här rör. Till samma fil. Lägger, vi får en pekare till det i returvärde som jag får, lägger en pekare BSI. Och då är det alltså en inström här som kan, vi kan läsa för. Och då gör vi det. Och då kommer ni ihåg att det heter F-read. Ja, jag borde ju kolla det här nu att om BSI är lika med 0 så att i ska vi göra någon form av felhantering. Men om det gick bra att öppna den, då läser vi med F-read. Och då funkar det ungefär likadant som F-write. Jag skickar en pekare till det ställe i minnet där binärdata ska läggas. Det är fortfarande en pekare till tal. Jag ska ha storleken i antal bytes, size of tal. Jag ska ha hur många? 1. Och nu läser jag från BS in. På det här viset. Och vad händer förresten om jag råkar skriva fel? Jag skrev inte BS in, jag skrev BS ut här. Vad händer om jag skriver så? Avbryts programmet med ett snällt felmeddelande som säger att den filen har redan stängt. Nej, ni vet inte riktigt vad som händer. Det är det här med odefinierat beteende. Den här pekaren, den pekade ju förut på den här strömmen. Den har vi tagit bort. Så att nu pekar den på ja, vad det nu är som nu ligger på den platsen. Skräp som är kvar efter den där. Eller kanske till och med så att den här, så
som vi öppnar nu, den ligger egentligen på den platsen, så att BS ut pekar nu på BS in. Det är samma öppna ström, skulle det kunna. Så att lite vad som helst kan hända. Som vanligt när man gör fel i sin. Så att skriv inte fel, utan skriv rätt istället. Då blir det bra. Då läser vi. Och sen ska vi kanske ta och stänga den där strömmen också. F-close, BSI. Och för att programmet ska göra något vettigt så tar vi väl och skriver ut vad talet har för värde nu då. Talprogrammet V. Så att förhoppningsvis nu så ska jag skriva ut att talet även nu är 130. Ja, då har vi sett hur vi jobbar med binärfil. Mitt nästa exempel som jag inte kommer att hinna med idag, det är att ha medlemsregistret på en binärfil istället. Då kommer vi att få läsa mer F-read och hålla på och läsa och tills den så småningom går slut på fil. Men det får vi i mån av tid göra nästa gång. Nästa gång, alltså på torsdag som är sista föreläsning, så tänker jag ta dels det exemplet, om vi hinner det, och titta lite på hur en typisk tenta ser ut. Inte så mycket för att ni inte själva kan titta på tentorna på webben, utan mer för att där har vi lite exempel på uppgifter som jag vill att det ska kunna lösas. Okej? Okay. Vad sa du? Tentan är skriftlig på papper. Ni får sitta i sal utan hjälpmedel med penna och solgumma.